vi! Hej allihopa! Välkomna hit! Jag fick meddelande från olika elever och en av dem skickade till mig en uppgift. Och idag ska vi fortsätta med ekvationer. Och vilka typ av ekvationer ska vi göra nu? Kan ni gissa? Sådana typer. A gånger x är lika med b. X är lika med b dividerat med a. Den andra typen är x dividerat med a är lika med b. X är lika med b gånger a. Det tredje, a dividerat med x är lika med b. X är lika med a dividerat med b. Men vi ska göra med siffror, med tal. Inte med bokstäverna. Såklart. Nu börjar vi. Den första uppgiften är 5 gånger x är lika med 15. X är lika med 15 dividerat med 5. X är lika med 3. Och det är sista steg. Men vad ska vi göra att vi måste veta är det rätt lösningen? En lösningen uppfyller ekvationen. Vad ska vi göra? Vi ska göra kontroll. Och vad är kontroll? Istället x skriver vi lösningen 3. Okej. Nu kör vi. 5 gånger 3 är lika med 15. 5 gånger 3 är lika med 15. Ja, det är rätt. 15 är lika med 15. Okej, det betyder 3 uppfyller ekvationen. Lösningen av ekvationen. Okej. Vi fortsätter vidare. X dividerat med 3 är lika med 9. X är lika med 9 gånger 3. X är lika med 27. Jag repeterar. X dividerat med 3 är lika med 9. B är 9. A är 3. X är lika med 9 gånger 3. Och resultaten är 27. Vi gör kontroll. 27 dividerat med 3 är lika med 9. 9 är lika med 9. Det är rätt. Okej. Sista ekvation. 45 dividerat med x är lika med 5. 45 är lika med a. B är lika med 5. X är lika med a dividerat med b. 45 dividerat med 5. X är lika med 9. Nu gör vi kontroll. 45 dividerat med 9 är lika med 5. 5 är lika med 5. Det är rätt. Det betyder att lösningen uppfyller ekvationen. Okej. Tack att ni har lyssnat på mig. Och vi ses i nästa video. Ha en fin dag. Hej då!